Jag blir ju jävligt frustrerad. Det är varmt, det har varit tunga pall. Det har krånglat så att jag känner att jag vill bara därifrån. Jävla skit. Det är en brevlåda som är i vägen, så då går jag fram till hytten, höjer lastbilen. Jävla elkabel. Ja, men det är de där jävla dörrarna, fan. Det är inte mycket att bry sig om egentligen, men små saker gör en jävligt förbannad ibland. Den sista utmaningen för dagen är avklarad. Och Elin kan stämpla ut och bege sig hemåt mot Värmland.